Jag har här 5 roten ur x minus roten ur x är lika med 16. Så har jag 5 stycken roten ur x och ska ta bort 1 roten ur x så har jag 4 stycken roten ur x kvar. Och Det här är lika med 16. Jag dividerar båda sidorna med 4 så får jag roten ur x är lika med 4. Jag tar kvadraten på båda sidorna och då får jag att X är lika med 16. Jag ska bara byta färg. X är lika med 16. Så där.